Uppgift 3, Kevins resultat under säsongen i antalslag. Där Angel Nedre och övre kvartil. Så vi måste se till att vi har gjort i ordning dem. Så har vi, vad heter den då? Den minsta ser jag inte, 81 kanske. Skriver det 81. Så tar jag bort den, 82. Tar jag bort den, 83. 86, nej 85 först. Sen 86 kanske. 89. 8, nej, inte 89. 87 ska det vara. 87 först. Och sen 89. Där, 87. 89. Och sen 91. Två stycken. Nittiofem. 99. Och sen 100. Sen 101. 100, 101. Vad blir det? 2, 3, 4, 5, 6, 13 är det. Så om det är 13 dividerat med 2, det ska vara den 14, 7. Så har vi 7:e platsen. Så medianen är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7:e platsen här. Här som heter Q2 eller medianen. Det betyder att jag måste ha här i mitten här. Det här är min Q1. Okej. Och sen också här är min Q3. Hur får man veta det? Det får man veta genom att addera 83 och 85 dividerat med 2. Så får jag Q1 som är 84. Mellan 83 och 85 är. Mellan 95 och 99 då. 95 adderar med 99, dividerar med 2. Vad får jag? 194 dividerat med 2. Så vad får vi? 9. 97 är det. 97. Om man skriver logaritm, jag ska bara förbereda lite. Okej, rita ett logaritm. Jag har förberett lite här nu då. 89 är i mitten. Så jag gör så här. Så. 84 är det kvartal. Första kvartal. Här är 86. Här är 83. Så 84 måste vara någonstans här. Där. Okej. Nedre kvartil. Övre kvartil är 97. Så jag måste vara här också. Nu kan jag göra en logaritm där. Så. Och sen min högsta. Så. Och sen 81. Så jag måste göra. Inte exakt där. Det minsta. Ja. Oh.